Ja. Edison meni där var lika jag knä. Ja. Ja. Det fanns att det där is uppe sig. Det kanske kommer lite lavare nu. Och du, det är isen på jag. Ja, ja, ja. Hur är satt du 10 cm där? Och stäcker med mer is än ett rådde. Vad fick du gott? Räven min har ju varmt uppe. Ja, det är... Bara så att du vet det, så blir det alltid lagt rätt på natt.